komma tillbaka till flera. Tillbaka. Mattias Bjernemalm, vilka frågor tänker du och Piratpartiet driva om det är så att du kommer in i parlamentet? Ja, vi kommer ju driva dem oavsett eftersom våra tyska och tjeckiska kollegor kommer in. Så vi kommer ju jobba med dem där nere. Och den viktigaste frågan, i min ungdom så skapades, när jag var yngre, skapades internet. Vilket är den absolut största förändringen för frihet och demokrati. Alla människor kan komma till tals, prata direkt med varandra och sen dess har det bara blivit bättre och bättre. Du kan sitta och göra en webb-tv så här med ganska små resurser, når ut till hur många människor som helst. Vi når ut och fler människor kan kommunicera direkt med varandra. Behöver inte gå igenom ett par nyckelaktörer som kontrollerar flödet av information. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt, men det hotas av gamla aktörer som vill begränsa och inskränka det fria nätet. Väldigt ofta på grund av upphovsrättsindustrins idé om att de ska kunna kontrollera hur information sprids. Jag vill använda EU som en plattform som garanterar våra digitala rättigheter. Skulle era tre partier ha något att samarbeta om nere i Bryssel, Carl Schlyter? Ja, jag har ju varit EU-parlamentariker när Piraterna satt där och jag tycker vi samarbetar jättebra. Jag tycker de var en väldigt bra samarbetspartner, särskilt just frihet på nätet-frågorna. Så att de har jag en vana av att samarbeta med. Med Mattias Bjernemalm i EU-valet 2009. Ja. Då fick Piratpartiet 7,1%. 5 år senare åkte ni ur och enligt de senaste opinionsmätningarna finns ni knappt i Sverige. Vilken är din förklaring till att det inte går bättre? Oj, hade vi 15 minuter? Du får en. jag tror inte jag kan svara på en minut. Men så här är det. Vi åkte ut 2014 på grund av, till stor del för att våra frågor inte var lika mycket på tapeten som 2009. Alltså 2009 hade vi en enorm draghjälp av The Pirate Bay-rättegången som lyfte digitala frihetsfrågor upp på agendan. Så att TV visade hela tiden. 2014 så var vi lite överskuggade av riksdagsvalet samma höst och vi hamnade... Fick inte riktigt det drivet som vi behövde. Så vi landade på 2,2 halvvägs till ett mandat och åkte ut. Och nu då när vi inte sitter i parlamentet så finns det en uppförsbacke som alla partier utanför parlamentet känner att bli inbjudna till debatt och liknande. Det här är en av få gångerna där vi faktiskt tas med. Så att det är klart att man kämpar uppförsbacke. Å andra sidan, många av våra väljare är unga, får sina nyheter på YouTube och andra ställen. Och jag är inte säker på att de syns i mätningarna fullt ut. Fredrik Sande, Mattias Bjernemalm, dina viktigaste löften till väljarna som ännu inte har bestämt sig. Ja, jag vill dessutom dubbla. Jag skulle säga bara, rösta inte bara på oss. Gå till Piratpartiets hemsida, bli medlem, hjälp oss växa. Det vi kommer göra är att vi kommer samarbeta tvärpolitiskt som vi gjort de senaste 10 åren i Europaparlamentet för att bygga en allians mot den, framförallt mot den försök att ändra e-handelsdirektivet som kommer göra att även internetleverantörer och webbhotell riskerar att få samma skyldighet att filtrera innehåll som vi nu har gett i plattformar i upphovsrättsdirektivet under våren. Jag vill stoppa det. Jag vill se till att vi har ett parlament som är redo att stoppa det samma ögonblick det förslaget läggs fram och istället prata om hur vi kan säkerställa människors digitala frihet. Går det fortfarande att göra någonting åt upphovsrättsdirektivet? Vi kommer att behöva jobba med den svenska implementeringen. Mm. I EU är det ganska kört. Nu har Polen visserligen tagit beslutet till domstol så vi får se hur det går. Men i Europaparlamentet, alla de som säger att de ska fixa upphovsrättsdirektivet, de borde istället fokusera på att se till att skydda e-handelsdirektivet. För det är där nästa strid kommer att stå. Mm.